Varmt välkomna, eller jag ska börja med att säga, var jätteroligt att få träffas efter, ja det är faktiskt 3 år sedan, att få träffas fysiskt igen och umgås på det här sättet. Vi som representerar Investor och ni, vi, aktieägare. Det här ser vi som ett fantastiskt fint tillfälle och vi börjar dagen med den så kallade investordialogen som ju är en lite mera lössläppt form av umgänge med vd och ordförande. Men Vivica, det här ska du leda. Absolut. Varmt välkomna vill jag också passa på att säga till alla er. Det här är då första gången sedan 2019 som vi har investordialogen i det här formatet igen, vilket är väldigt glädjande. Under de 2 senaste åren har vi ju haft en digital investordialog och vi har gjort så i år också att vi webbsänder vår investordialog. Så att jag vill också säga varmt välkomna till alla er som deltar över webben. Innan vi drar igång med vår frågestund tillsammans med Jakob och Johan så bara några praktikaliteter. Vi kommer ha, eller vi har, flera mikrofoner utplacerade. Ni ser skyltar med siffror. När ni vill ställa en fråga så vifta bara med handen så kommer en mikrofon komma till er. Säg gärna ert namn när ni ställer er fråga. Och så ska vi försöka hinna med så många frågor som möjligt. En liten praktisk fråga till och det är att om ni har mobiltelefoner med er, sätt gärna dem på ljudlöst också. Och därmed tänkte jag att nu drar vi igång vår investordialog. Och medan ni funderar på frågor ni vill ställa till Jakob och Johan så tänkte jag att jag börjar. Och faktiskt så är det ju så att vi står här 2022. Världen ser ganska rejält annorlunda ut. Starten på 2022 har varit väldigt mörk. För första gången sedan andra världskriget så har vi ett stort krig i Europa. Jakob, den 24 februari, du gick ut och kommenterade då den här oprovocerade invasionen från Rysslands sida av Ukraina. Nu har det gått över 2 månader, 2,5 månader. Hur ser du på läget idag? Ja, jag önskar ju att jag kunde säga någonting positivt. Men tyvärr så ser vi att kriget fortsätter. Och även om jag så gärna skulle vilja komma till en annan slutsats med all den information vi får, och jag tror att vi alla är väl informerade, så är det uppenbart att det här kriget kommer att fortsätta ett bra tag till, tills Putin bestämmer sig för någonting. Men att han ska gå vinnande ur det här och genomföra allt det han ursprungligen hade bestämt sig för, det kommer han inte att göra. Och det betyder att det här drar ut på tiden. Så vi har nog att faktiskt tyvärr förhålla oss till det här varaktigt. Det är så vi måste tänka. Sen hoppas vi alla att det här naturligtvis kommer att ta slut mycket fortare. Men vi måste räkna med att risken är hög. Mm. Du gick ut och kommenterade Investor har också kraftfullt fördömt kriget som så många andra bolag. Och Johan, jag tänker du som också har en väldigt nära kontakt med många av bolagen. Hur ser du dels på den utveckling som har varit men också hur olika bolag har agerat nu under de här månaderna? Ja, men det är väl som Jakob sa att framförallt så är det här förstås en otrolig mänsklig tragedi. Om man tänker på att det är mer än 10 miljoner människor i Ukraina som har lämnat sina hem. Och då kan man komma ihåg att de har en population på ungefär 45 miljoner. Så det är helt otroligt vilka siffror vi talar om. Och i den här situationen så har Investor och våra bolag förstås gett då humanitärt hjälp till bland annat Ukraina. Men den här krisen får ju också affärsmässiga geopolitiska effekter och jag kan väl börja med att säga att i vår affärsmodell, i vår ägarmodell så är det upp till varje enskilt bolag och styrelse
att fatta beslut för det specifika bolaget. Och det är viktigt för oss, för vi har ju bolag allt från hälsovård till verkstad, till teknologi och till finanssektorn. Och alla de här bolagen har helt enkelt väldigt olika förutsättningar och svårigheter att hantera. Så det är en viktig del. Men vad ser vi då rent generellt? Jo, vi ser ju att alla bolagen måste hantera sanktionerna. Och det är väldigt komplext. Och man måste förstås ta hand om sina anställda på plats. Sen ser vi också att många av våra bolag kraftfullt reducerar verksamheterna just nu i Ryssland. Sen får det här sist då också makroekonomiska effekter. Vi såg ju redan innan kriget bröt ut så såg vi att inflationen ökade ganska kraftigt. Vi hade betydande störningar i leverantörskedjorna runt om i världen på grund av den långvariga pandemi vi har haft. Och båda de här trenderna, om man får kalla det så, de har tyvärr förvärrats på grund av kriget. Och det innebär att just nu då så våra företag, de måste å ena sidan jobba stenhårt med att få tag på komponenter. Chip är ett sånt område som är väldigt stora brister på, som ni läser om, för att helt enkelt kunna leverera till sina kunder. Och den andra biten är att många av våra bolag nu måste kraftfullt höja priserna på sina produkter för att kompensera de ökade kostnader man har på råvaror. Så det är lite det som sker. Sanktioner, prishöjningar och mycket arbete med anställda. Mm. Som sagt, ni får bara räcka upp handen när ni har en fråga. Jag har ett helt frågebatteri här, så vi kommer inte lida brist på samtal. Här har vi en fråga. Nu ska vi se. Mikrofon nummer 4 kommer till dig. Ja, tack för det. Jag heter Torvald Arvidsson. Jag vill bara påpeka att den här konflikten kan ju faktiskt sprida sig. Man kan ju erinra om utbrottet av första världskriget när den österrike-ungerske tronföljaren och hans morganatiska gemålgrevinnan, vad hon nu hette, blev skjutna i Sarajevo. Ingen hade väl tänkt sig att det skulle utvecklas till ett världskrig, men den ena faktorn gav den andra och det slutade ju i en stor katastrof. Och jag vill inte utesluta att det här kan bli en östvästlig konflikt. Vår vän Vladimir den store har ju hotat med kärnvapen och vi får väl ändå hoppas att en sån dyster profetia inte går i uppfyllelse. Hur ser herrarna på det? Det var första frågan. Sen tänkte jag fråga också det här olyckliga som hände i Ericsson. Tydligen har man då ägnat sig åt bestickning och jag kan ju förstå att realiteterna är ju såna att i vissa områden kan man ju inte göra affärer utan att muta sig fram. Alternativet är ju att man avstår från all affärsverksamhet. Och det amerikanska justitiedepartementet är ju inte roligt att ha att göra med. USA har någon slags tes, om jag inte missminner mig från juridikstudierna, att den amerikanska lagstiftningen har global giltighet. Det krävs alltså bara den minsta anknytning så kan USA få för sig att utdöma böter, viten, och ingå för den amerikanska staten synnerligen förmånliga avtal, förlikningsavtal. Sen undrar jag också i vad mån har då den här vägrade ansvarsfriheten i Ericsson skadat A. Ericsson, B. Investor och Wallenbergsfären. Tack. Tack så mycket. Om vi börjar med din första fråga som är kopplad till så här, hur stora är, kanske till dig då Jakob, hur ser du på de liksom, mer så här, risken för en än värre konflikt och som du sa mellan väst och öst då, och alltså, risken för ett större krig?
Det är uppenbart att det är en mycket allvarlig konflikt mellan Ryssland och stora delar av övriga världen, framförallt Europa och USA. Att det ska kunna eskalera, det ska vi alla hoppas att så inte sker. Men att Putin hotar är ju en del av bilden. Han försöker bland annat skicka en signal till Sverige och Finland, som ju, vi har ju våra diskussioner om hur att bäst skapa liksom fredliga förhållanden i våra respektive länder. Så han har ju ett syfte med att höja rösten just nu. Det betyder inte att han kommer att göra någonting mera. Han har ju ganska jobbigt där nere just nu. Så att min tro är inte att det här kommer att eskalera till någonting större. Jag tror inte att NATO, USA som ju är liksom det största landet i NATO, har inget egen intresse naturligtvis av att det här ska eskalera. Och det är därför NATO inte har gått in i Ukraina också. Så min både tro och förhoppning är att det här kommer inte att bli värre. Det är väl illa nog som det är just nu. Tänkte, ska vi ta frågan om Ericsson också? Då kanske vi kan börja med dig, Johan, och sen så Jakob också kommentera. Ja, men låt mig få ta ett steg tillbaka och gå tillbaka ett antal år. Vi har ett företag som hade ganska stora utmaningar. En ny ledning och delvis ny styrelse la upp en ny strategi. Under de senaste åren så har vi sett en väldigt stark operationell utveckling i bolaget. När man har tagit ett teknikledarskap inom 5G och man har kraftfullt förbättrat lönsamheten. Sen när det gäller den specifika frågan på det som diskuteras nu runt bland annat Irak, så ska jag vara väldigt klar med att vi från Investors sida har absolut nolltolerans mot all form av bristande affärsetik. Dessvärre innebär ju inte det att det aldrig förekommer. Utan vad det innebär är att om det förekommer, vilket det dessvärre ibland gör, att man kraftfullt tar tag i det och vidtar nödvändiga åtgärder. Det är det som vi står för. När det gäller då Ericsson specifikt så har vi sagt att det arbete som de har gjort nu under flera år, de har inte bara jobbat med att förbättra strategin och exekveringen, utan också ett kraftfullt arbete med det nödvändiga arbetet med att stärka konkurrens, stärka kulturen i företaget och stärka processer för regelefterlevnad. Vi som huvudägare i bolaget, vi stöttar styrelsen och ledningen att fortsätta det här viktiga arbetet. Och därför så röstade vi inte bara för styrelsen utan också för ansvarsfrihet. Och jag kan också tillägga, jag sitter som ordförande i nomineringskommittén i Ericsson och vi hade en helt enig nomineringskommitté när det gäller den styrelse som blev vald. Jakob, du vill säkert också säga några ord och kanske också kommentera det här med informationsgivning som ju har varit också en fråga. Precis, och då ska jag börja med att säga att jag är jävig i den här frågan eftersom jag är vice ordförande i Ericsson och har varit det ganska många år. Jag skulle vilja börja med att peka på att det Johan underströk här är att den så kallade Irakfrågan, det handlar ju om saker som skedde mellan 2011 och 2018-19. Och när Börje Ekholm kommer in som ny vd 1 januari 2017, det första han gör är just att skapa de här förutsättningarna att ta tag i en mutkultur etc. Det viktiga är att det framställs ju i media som att det här är någonting som hände 2017, 18, 19 under Börjes ledning. Det är ju direkt vilseledande. Det här skedde duktigt tidigare och det Börje har stått för är att ta tag i det och just genomföra de här tuffa åtgärderna som Johan pekar på. Det ena, och jag vill bara understryka att ur både Investors och naturligtvis Ericssons styrelses perspektiv så är ju all form av mutor etc. helt oacceptabelt. Jag skulle vilja säga ett ord om kommunikationen kring det här också. Det har ju varit betydande kritik mot Ericssons ledning att de inte har svarat på ett antal frågor kring den så kallade Irakfrågan. Men då är det ju, precis som Torvald Arvidsson är inne på, att
Ericsson är då föremål för utredning hos det amerikanska Department of Justice, justitiedepartementet. Och när man är det, då har man ingen, om man uttalar sig om det pågående ärendet så kan man bli stämd igen. Det betyder att i praktiken så har du belagts med munkavel, även om det inte är explicit uttalat. Svenska Dagbladet har då skrivit en artikel för 2 veckor sedan där man har inhämtat legal expertis som säger att så här är det inte. Ericssons ledning kan visst uttala sig om de här frågorna. Jag kan bara konstatera efter att ha inhämtat amerikansk juridisk expertis på den här frågan att Ericssons ledning skall inte, får inte uttala sig om de här frågorna. Och det är skälet till varför man inte har svarat på det. Jag tycker det är oerhört angeläget liksom när min mamma ringer mig och säger varför svarar ni inte på frågorna för? Ja, där har ni svaret. Att vi får inte svara på frågorna. Hur gärna media än vill. Och jag tycker det är viktigt för er att kunna kommunicera detta. Tack. Nu ska vi se om vi har några fler frågor. Ja, vi har en fråga där och en fråga där. Om vi börjar här borta, kanske mikrofon nummer 8 kommer till dig. Ja. Om du bara sträcker upp handen en gång till där. Mm. Och sen ska vi ta frågan här. Mm. Ja, Christian Lilja heter jag. Jag har bara en snabb fråga angående Ryssland. Hur stor undermarknad för Investor är ryska marknaden? Det varierar. Man kan säga att för de flesta bolag så står Ryssland för ungefär 1-2% av omsättningen. Men det skiljer sig väldigt mycket åt mellan vilka bolag vi pratar om. Och framförallt så beror det ju på vilka branscher man är exponerade mot. Om jag tar de som är minst exponerade, Patricia Industriesbolagen, våra helägda dotterbolag. Om vi tar alla de 9 dotterbolagen aggregerat så är det endast 0,1% av omsättningen som går till Ryssland. De 2 bolag som har mest exponering direkt och indirekt ska jag säga, det är Wärtsilä och Epiroc som ligger på 5 respektive 7% av omsättningen. Om man tar ett bolag som Epiroc beror det förstås på att man säljer framförallt gruvutrustning och Ryssland är en stor marknad. Så det skiljer sig åt, men totalt sett ungefär 1-2%. Vi hade en fråga här framme också. Mm. Ja, hej. Bo Olsson heter jag. Jag brukar få vara med och ställa lite frågor, men idag så är det ju till Johan ställde jag en fråga när du gick på 2016, Marvin. Om det inte var dags att börja byta ut det sortimentet och ta bort spett och borrar och dammsugare och kylskåp. Och det har väl kanske varit bra att ha dem kvar, men det glädjer mig att jag läser om Patricia Industri, om Advance Instruments framgångar där och det ni har köpt till där. Vad är tanken med Advance Instrument och med det i fram? Är det mera medicinteknik ni är intresserade av eller vad är det som gäller framåt? Tack för frågan, Bo. Advanced Instruments är ett företag, ett amerikanskt bolag som vi köpte 2020. Och som har slutet 2020 och som vi äger 100% av. Och det är ett fantastiskt bolag. Det här bolaget gör osmolalitetstestning och det är inte lätt att veta vad det är. Men det är helt enkelt testutrustning som mäter upplösta partiklar i en lösning. Och de här mätinstrumenten säljs bland annat till klinikverksamheter och biofarmaindustrin och laboratorium. Det är ett väldigt fint bolag, växer kraftfullt och har marginaler över 40%, vinstmarginaler. Vad vi nu har gjort är att vi har startat med den plattformen och sen har vi nu på ganska kort tid lyckats göra 2 förvärv som Advanced Instrument har gjort. Ett bolag som heter Solentim och de jobbar med produkter inom cell line development, utvecklad startingcell som man behöver när man tar fram läkemedel.
Och det som är det fina här är att de produkterna också går till biofarmaindustrin. Så det finns klara synergier i kommersiella ledet. Men det finns också betydande synergier på R&D. Och det sista förvärvet som vi annonserade, eller som Advanced Instruments annonserade, var ett bolag som heter Artel. Och de gör helt enkelt mätutrustning som används för hantering av vätskor, både testa och kalibrera. Och det här går också till den industrin, så vi håller på att bygga ett väldigt spännande bolag inom mätinstrument. Så att jag ser väldigt spännande utsikter för det bolaget framöver. Ja, tack för det. Vi hade ju ett bolag som hette LKB en gång i tiden. Så jag började i den här branschen 1965. Och håller på. Sen hade jag en fråga till Jakob. Är Refanut sjösatt? Förlåt mig? Är Refanut sjösatt? Refanut är den andra delen av släkten. I mitt fall så heter hon Regina. Vi talar om en segelbåt för de som undrar. Och hon kommer att sjösättas inom 2 veckor. Det finns hopp. Just nu ser jag ingen hand. Där. Jo. Där har vi en hand. Varsågod. Mm. Jag heter Gaia Sterius. Det här förskräckliga som Ryssland ägnar sig åt gentemot Ukraina, det är ju i själva verket vi i väst som har finansierat den uppbyggnaden som Ryssland har som förutsättning för att kunna göra det. Och det är framförallt våra tyska vänner som har syndat på nåden där. Utan de pengar som de har så att säga fått sig till, dels från framförallt Tyskland, hade de inte haft möjlighet att göra det här. Men tyvärr pågår det något liknande i en annan del av världen. Jag tänker på Kina. Där ju inte de största syndarna är Tyskland utan amerikanerna. Men vi finns ju också med på ett hörn naturligtvis. Men de värsta är där förutom amerikanerna, tyskar och japaner som pumpar in pengar. Och när man ser Kinas agerande mot sina grannar, så det är kanske inte så mycket bättre än det ryska agerandet mot sina grannländer innan de anföll Ukraina. Alltså. Jag tänker på aggressionerna mot Taiwan förstås först och främst, men även mot Filippinerna, Vietnam och andra länder i den regionen. Vore det inte dags att Sverige kan ju inte avbryta handeln självt med Kina, det skulle inte betyda så mycket. Men vore det inte dags att någon tog ett kraftfullt initiativ för att göra klart för våra kinesiska vänner, att så här kan man inte hålla på ostraffat och fortsätta att handla med väst och få pengar inpumpade som man sedan använder för att rusta upp och hota sina grannar. Ja, jag tar den här frågan. Gör det. Du pekar ju på liksom komplexiteten med den globala värld vi lever i. Men jag tycker ändå att utgångspunkten är att sen andra världskriget så har vi i huvudsak i världen levt i fred, och det har skapat förutsättningar för globalisering. Frihandel, som vi i Sverige är så starkt beroende av, har kunnat utvecklas. Fattiga människor har kunnat komma ur fattigdom i världen etc. Det har skapat en fantastisk utveckling fram tills nu. Att sen ett land och ett stort land under ledning av en despot gör det de gör, Ryssland mot Ukraina. Frågan blir då, ska vi behandla hela världen på samma sätt? Vilket i grunden är den frågan du ställer. Och jag är av den uppfattningen att det ska man inte göra. Utan man måste jobba vidare på fredlig väg och försöka upprätthålla relationer med alla länder. Och det gällde Ryssland också, tills dess att de gjorde det de gjorde. Och då har ju världen också visat med kraft vad världen i huvudsak tycker om det här. Vi ser de sanktioner som har införts, de mycket långtgående konsekvenser. Det skickar ju naturligtvis en väldigt tydlig signal till kineserna också. Och tittar man, och det är det jag menar med att vi måste jobba på att upprätthålla den relationen utan att, så att säga, en Kina eller någon annan väljer att ta till våld. Jag tror att vi ska fortsätta att jobba med Kina. Jag tror att vi måste fortsätta att jobba med Kina. Vi är beroende av dem. De är beroende av oss.
Vilket gör att de, tror jag, inte kommer att förfalla till den typen av våld vi ser i Ukraina idag. Det är mitt principiella förhållningssätt till den här frågan. Jag har även talat med individer som jobbar med mänskliga rättigheter i och kring den här frågan, vilket är ju en central delmängd. De säger till mig att det är bättre att fortsätta att vara i Kina trots det som kineserna gör med uigurer, det som de gör mot den svenska bokförläggaren. Därför att i längden så gagnar det utvecklingen i landet mer än om man så att säga vänder sig ifrån Kina i det här fallet. Det är vad mänskliga rättighetsorganisationer säger till mig. Så att netto, jag tror på fredlig samvaro och att det är våran roll att försöka jobba därefter. Och därför tror jag inte på en exkludering som svar på den utmaningen. Då, nummer 6 här. Mm. Hej, heter Lars Wennerlid. Jag är lite nyfiken på Patricia Industries. Väldigt ofta när man citerar dem så är det ju Mönlycke som står längst upp. Men det finns ju tonvis med andra fantastiska bolag. Borde man kanske inte lyfta fram dem lite mer? Det andra som hänger ihop med det, har tankarna på Patricias framtid påverkat någonting av att ni investerar i EQT? Tar de mer av, så att säga, de intressanta bolagen, eller låter ni Patricia växa framöver? Jag tycker det är väldigt spännande, den delen. Ja. Nej, men tack för de frågorna. Jag kan börja med att på den sista frågan så tycker jag absolut inte att det är så. Vi är mycket mer fokuserade än vad EQT är. EQT finns över hela världen, investerar i väldigt många sektorer. Vi är fokuserade på den helägda sidan, så vi är fokuserade på framförallt Norden och USA. Och framförallt inom ett fåtal sektorer som ni har sett, till exempel med tech, avancerad industriell teknologi. Så där ser jag inget problem. Sen är det, tycker jag precis som du, att vi har väldigt många intressanta bolag i Patricia. Vi har ju 9 helägda dotterföretag. Och för er som kanske inte är insatta i alla dem, så där ingår bolag som till exempel Permobil, som gör avancerade rullstolar för personer som har till exempel ALS eller kan vara andra saker. Vi har ett bolag som heter Labori som är inom urologi bland annat i USA. Vi har Piab i Sverige som är ett av de mest avancerade automationsföretagen som gör vakuumutrustning som används för att lyfta saker i produktionslinan. Så att vi har väldigt många spännande bolag som växer snabbt, lönsamma och genererar bra kassaflöden. Vi försöker i våra kvartalsrapporter faktiskt att lyfta fram alla bolagen ungefär lika mycket. Men medialt sett, i och med att Mölnlycke då står för ungefär halva värdet, så blir det väldigt mycket fokus på Mölnlycke. Så att jag delar din uppfattning att det känns ibland som när sådana som jag är ute och pratar om rapporten att det blir väldigt lite av de andra, vilket vi tycker är tråkigt. Så jag kan bara säga att jag hoppas att intresset även medialt blir större så det här kan spridas. Där, nu har vi en fråga här uppe. Vi tar mikrofon nummer 7 då. Mm. Hallå, Johanna heter jag. Jag skulle vilja höra hur ni tänker kring ert jämställdhets- jämlikhetsarbete och klimatfrågan som också är så avgörande. Tack. Jakob, vill du börja och sen Johan? Eller hur? Ja, väldigt gärna. Mm. Vi tycker att det där är oerhört angelägna frågor. Och jag ska säga att det här är, när det kommer till hållbarhetsfrågor och uttala miljö för ett ögonblick, så har vi sen 2 år tillbaka i princip drivit det här väldigt aktivt mot alla våra bolag. Och då talar vi i principiella termer. Hur angeläget det är, dels av moraliska skäl, att vi har alla ett ansvar att jobba med hållbarhetsfrågor. Men också att det är angeläget ur ett affärsperspektiv. Därför kunder, ni alla som sitter här, inte eller ni är mer intresserade av företag som faktiskt
tittar på de här frågorna och gör någonting åt dem. Så att ska man vara konkurrenskraftig så bör man nog ligga långt framme även på det tänket. Och sen sist men inte minst, unga människor. Vi tror att när vi ska rekrytera unga människor eller när bolag ska rekrytera så är det angeläget att de faktiskt har ett aktivt förhållningssätt till hållbarhetsfrågor. Så att det finns flera olika skäl varför individuella företag behöver tänka på detta. Och det försöker vi verkligen pusha på. Johan ska få säga lite mer om det här om ett ögonblick. Men sen vad det gäller jämställdhet så precis som det låter mellan raderna på din fråga. Det är viktigt för oss och vi har jobbat på det under väldigt, väldigt lång tid. Vi är inte alltid jätteframgångsrika i alla stycken, men vår ambition är glasklar och det har den väl varit i kanske 20 år vid det här laget. Och det fortsätter vi driva så mycket vi kan. Johan? Jag tycker det var ganska utförligt. Jag kommer täcka en del av det i min presentation lite senare. Men låt mig säga några saker. När det gäller arbetet med att ta bort klimat- eller koldioxidutsläppen helt enkelt i de egna verksamheterna så ser vi en markant förbättring i våra bolag. I princip jämfört med 2016 till 2021 så har koldioxidutsläppen halverats under den perioden. Så det sker väldigt mycket, allt från solpaneler till att man har vegetabiliska oljor istället för fossila och mycket annat. Så att det sker enormt mycket. En utmaning är fortfarande det som heter Scope 3. Och det är helt enkelt när man tittar på hela värdekedjan, inklusive användningen av produkterna. Så där har vi och våra bolag mycket mer att göra. Och det är oftast där det största koldioxidutsläppen kommer. Jag kan ta ett exempel. Jag sitter i Atlas Copcos styrelse. Och om vi tittar på de totala koldioxidutsläppen från ett sådant bolag, så om man tittar på deras egna fabriker så kanske det är 1-2% av totala koldioxidutsläppen. Transporter och liknande kanske är ungefär 3-4%, men 95% kommer från användandet av deras produkter. Det vill säga elen som behövs när man driver en kompressor eller vad det nu kan vara. Och där gäller det förstås, hur hittar man grön el? Hur kan vi förbättra de här processerna? För det är en global fråga som involverar inte bara våra bolag utan även andra leverantörer. Så det är en jätteviktig fråga. Om jag då ska säga något på jämställdhetsområdet så kan jag väl sammanfatta med att säga vi har sett en klar förbättring under föregående år när det gäller kvinnor i styrelser. När det gäller ledningsgrupper så går det lite långsammare. Så där finns det mycket mer att göra. En förbättring men ganska marginell under förra året. Jag skulle vilja göra ett tillägg här och det vad det gäller vårt övergripande arbete. Viveka, som är kommunikationsdirektör på Investor och sitter i ledningsgruppen, har ett särskilt ansvar för alla hållbarhetsfrågor. Men hon har också ett nätverk med alla bolagen i våran portfölj som samverkar och träffas för att diskutera de här frågorna och lära av varandra. Så vi försöker bygga nätverk, gemensamt tänkande för att skapa en drivkraft bakom de här viktiga frågorna. Sen kan man väl också tillägga att mångfald är förstås väldigt brett. Det är genderfrågan igen, men sen har det bakgrund, erfarenhet, kunskap och varifrån man kommer. Om jag tittar på några siffror som vi har så är det att om vi tittar i våra styrelser i bolagen så har vi totalt 15 nationaliteter. I ledningsgrupperna i våra bolag så finns det 23 nationaliteter, så det är också en annan form av mångfald. Ja, nu ska vi se. Vi har en till fråga här uppe. Det blir mikrofon nummer 7 igen. Ja, jag heter Jan-Erik Konradsson och Investor har ju en hel del olika bolag i sin portfölj. Jag undrar hur det står till med onoterade bolag, om ni har sådana också och i vilken omfattning. Johan? Ja, tack för frågan. Våra onoterade bolag ligger inom Patricia Industries framför allt. Och där har vi 19% av våra tillgångar. Sen har vi EQT som totalt sett är 15% av våra tillgångar. Av det är ungefär 2/3 det börsnoterade EQT och 1/3 är fondinvesteringar.
Så totalt sett så säger 5-6% av våra tillgångar inom EQT är onoterat. Och 18-19 inom Patricia, så ungefär 25% är onoterat. Nu ska vi se om jag har missat någon hand. Jo, här har vi två händer. Om vi börjar med dig här, och så får vi mikrofon nummer 4 till dig. Här, kan skicka mikrofonen. Jag heter Per-Arne Gustafsson och jag satt och tänkte på att Asea Atom var väl något som ingick Investor en gång i tiden för länge sedan. Och det har ju blivit en het fråga igen, det här med kärnkraft. Och min fråga är då om Asea eller något annat företag håller på med någonting och hur ni ser på att utveckla de här SMR-reaktorerna. Det är de här små kärnkraftsverken. Små, absolut. Små, moderna, ja, nya. Tack för frågan. Nej, vi har, så vitt jag vet så har vi inget bolag i vår närhet som är direkt engagerade. Asea, i och med att Sverige faktiskt juridiskt förbjöd utveckling av kärnkraftsteknologi i vårt land, så är det väldigt få som har förkovrat sig i det i vårt land. Men den viktigare frågan är ju, är kärnkraft ett alternativ i hela den här viktiga frågan om hållbarhet? Nu när vi försöker ersätta fossila bränslen med alternativ. Och då talar vi ju om förnybara solceller och väldigt mycket vindkraft i Sverige. Och det är jättebra. Vi har våra älvar, våra dammar. Jättebra. Men vi behöver också, och det är som chefen för Vattenfall säger, Anna Borg, att det handlar inte om att vi behöver bara ett kraftslag, ett energislag. Vi behöver alla de möjligheter som erbjuds. Och då är det ju så att enligt svensk lag så är det fortfarande tillåtet att driva kärnkraftverk. Och det pågår arbete att se om man just kan hitta formerna för att investera i små modulära reaktorer som är mycket, mycket mindre än de som finns idag, som vi är vana vid, och som använder kärnbränsle mycket mer effektivt än vad de gamla gör. Så det här är en möjlighet som jag tror skulle vara ett bra komplement till de andra alternativen som vi har i Sverige. Så att vi fortsätter att ha... För Sverige har en stor fördel av att vi har billig el som går till industrin. Och det är därför vi nu ska tillverka grönt stål och vi ska tillverka batterier etc. i norra Sverige. Det där ska vi ju fortsätta utveckla, och det ska vi göra genom att ha många olika kraftslag. Då har vi en fråga här igen. Ja, tack för det. Jag hade ju nöjet på att på Swedbanks bolagsstämma bli tagen i örat av Göran Persson, som påpekade att det här är inte det rätta stället att framföra vissa politiska förslag. Men jag tar nu risken att bli tagen i örat även av Jakob Wallenberg. Jo, med en drucken papegojas envishet så tycker jag att rösträttsgraderingen borde avskaffas i såväl bolagsordning som svensk aktiebolagsrätt. Jag vet att den internationella debatten går nu i motsatt riktning. Det var tankar nere i Bryssel, men det stupade, och frågan är väl knappast varken på EU-nivå eller på nationell svensk nivå aktuell längre. Men jag vidhåller att jag tycker att det är en fråga som borde åtgärdas. Sen har jag också en annan tanke. Det är att man borde bereda de små och medelstora aktieägarna möjlighet att få representation i såväl bolagsstyrelse som valberedning, nomineringskommitté. Hur det ska gå till vet jag inte. Det är tekniskt komplicerat. Man måste definiera vilka som är små och medelstora aktieägare. Och man kan ju tänka sig ett system med adjunktion, alltså utan rösträtt. Men jag tycker att frågan borde tas upp till diskussion. Sen för det tredje har jag också en tanke på att man borde titta lite närmare på möjligheterna
att införa någon form av prestationsbaserade styrelsearvoden. Jag är medveten om att det här är ju ingen enkel fråga. Man får förmodligen lägga ett golv där och sen därefter då premiera duktiga styrelseledamöter. Det är naturligtvis så att vissa faktorer rår ju styrelsen inte på, den geopolitiska utvecklingen etc. Men jag tycker att man bör väl ändå undersöka möjligheterna att låta prestationstänkandet slå igenom även på det här området. Och jag är väl medveten om att sittande styrelseledamöter kanske är måttligt förtjusta i den här tanken. Tack. Tack. Då har vi tre frågor i ett och sen börjar det faktiskt bli dags att runda av så att vi kan börja vår formella stämma i tid. Men det var A och B-aktier, det var representation i valberedningarna och det var om man skulle ha en form av prestationsbaserade styrelsearvoden. Ska vi fördela frågorna lite mellan er? Vill Johan börja med A och B-aktier? Ja. Ja, men A och B-aktier... Det är ju så att vi som är en långsiktig engagerad ägare och verkligen jobbar aktivt med våra bolag över en lång period, sitter i styrelsen och tar ansvar. Vi har inget behov av hög likviditet som man har i till exempel i vissa fall i B-aktier. Så för oss funkar det bra med A-aktier. Andra vill ha hög likviditet och då finns det B-aktier om man vill kunna köpa och sälja hela tiden. Vi tycker det är en fördel. Man kan helt enkelt välja. Men sen är det så också att A- och B-aktier fyller också en viktig funktion i samhället. Och den är kopplad till att grundare av bolag, entreprenörer som startar sina företag men inte har tillräckligt kapital för att växa. Och på grund att de kanske är så tidiga inte heller kan få alla de lån de vill ha. Ett sätt då är förstås att gå ut till marknaden och be om kapital. Men man kanske inte vill lämna ansvaret eller man kanske inte vill lämna kontrollen över sitt livsverk. Och då kan man behålla A-aktier men att ta in nya aktieägare med B-aktier. Och det tror jag faktiskt har gynnat svensk näringsliv under en lång tid. Därför så är vi för A-aktier och tycker det är bra. A- och B-aktier. Representation i valberedningar. Mm. Det ska Johan få svara på alldeles strax. Men jag tänkte att prestationsaktier för styrelsen. Jag tror inte att det är någon jättebra idé där, just av de skäl som du var inne på. Det är svårt att hitta sätt att mäta det på. Men vi jobbar på ett annat sätt i Investorstyrelsen och många andra styrelser. Och det är att styrelsen har ett krav på sig att de måste ha en viss mängd aktier i bolaget för att kunna sitta i styrelsen. Och det betyder att när bolaget utvecklas väl, förhoppningsvis därför att styrelsen har varit så klok, så kommer också deras ersättning att öka eftersom värdet på aktierna i så fall skulle öka. Så det har ett betydande element av det du är ute efter, prestation. Johan, små aktieägare i valberedningen. Du är ordförande i valberedning. Ja, och det här är ju någonting som diskuteras ibland. Men anledningen, vi har ett system i Sverige där de som sitter i nomineringskommittéerna normalt sett består av de fyra största ägarna och ordförande i bolaget. Och varför är det så? Jo, det är helt enkelt så att om man har de största ägarna som lägger fram förslag som vi kommer diskutera även här idag så vet man att de är rimligt väl förankrade. Skulle man ha fyra småägare som lägger fram förslagen så kanske inte det alls är förankrat och då är det väldigt svårt att komma till beslut. Så det är helt enkelt en praktisk lösning att se till så att man har förankrade beslut när man kommer till stämman. Sen är det så att man kan alltid nominera personer till en nomineringskommitté. Så det står alltid fritt att göra det. Tack. Jag ser nu att tiden, klockan rinner iväg. Och faktiskt är det så att ni har ställt många av de frågor som jag hade i mitt lilla frågebatteri här. Så det känns lite roligt att vi lyckades liksom försöka tänka på vad kan vara aktuellt att ta upp. Det här är ju slutet för vår investordialog och sen klockan 15 inleds vår bolagsstämma. Jakob, Johan, några sista ord till våra aktieägare när vi nu rundar av investordialogen.
Jag vill bara än en gång säga hur positivt det är att ni är här och att ni är engagerade med frågor. Det betyder jättemycket för oss och jag tror att det betyder mycket för era vänner och bekanta som sitter här att det blir en bra dialog. Och jag kan bara säga att jag uppskattar alla frågorna som var kopplade till vår verksamhet. Frågor om våra dotterbolag och så vidare. Väldigt kul. Oftast i media så handlar det ännu mer om börsen och makroekonomin. Så att jätteroligt att ni ställer frågor om de bolagen. Tack så hemskt mycket. Tack Jakob, tack Johan och tack alla ni. Också klockan 15.00 inleds stämman.